through Botchkin. Through Botchkin som vänder bort Sjöberg och försöker sätta igång fort på Englund, men Daniel Svensson läser av. Erlich. Och på nytt här då. Lugna ner spelet via sina mittbackar. Trubotskin. Som faktiskt har tränat Adrian Alvarez nere i Schweiz. Thomas Gabrielsson har ju svenska föräldrar men har bott i Schweiz i princip hela sitt liv. Tränat lag där nere. Lugna ner spelet via sina mittbackar. Trubotskin. Göra 4-3 också. Tveksamt om man lyckas få några fler. Istället Umeå då Stigedal som norpar åt sig bollen. Korsik hittar fram till Alvarez som inte får kontroll på bollen. Men Troné kan ta hand om det nästa läge. Alvarez igen trångt. Alvarez har sökt in centralt, men där var VSK får tillbaks bollen. Det är trångt för Filip Troné. Hopp mot IFK Norrköping. Och kan tillföra en hel del offensivt, naturligtvis. Korsik i duell med Ismail. Ismail på nytt starkare. VSK får spela vidare och få in bollen i straffområdet till Allan Korsik. Umeå placerad. Jonas Hellgren. Ja, det är lite trångt där. Vi kan gissa att det blir någon farlighet till i den här matchen med tanke på hur många det har blivit här på sistone. Nu är det som får fatt i bollen där efter duellen mellan Stigedal och Simon Johansson. Söker Mårtensson, men Daniel Svensson vänder på spelet. Simon Johansson har en del yta att jobba på. Men Umeå lyckas rensa undan direkt där. Simon Mårtensson kan sätta igång anfallet och det är Trobotskin som har med sig en del spelare. Han har med sig Wikström, en hårt trängd. Marklund stressar igen och VSK får nästan läge där, men Umeå kan istället ställa om. Alltså redo att spela 35 minuter i den här matchen. Robin Blomé då. Som naturligtvis förstår vikten av ett segermål i den här matchen. Och vinnet relativt defensivt byte då att förvänta. Filip Troné försöker gå på skott och den